Akta för fan! Kör vi gasol, det brukar funka. Det smäller lite bättre dock. Ja. Kolla min bakdörr! Ja, ser det? Fan om vi kan sparka ut den. Ja, det är bara att sparka ut. Ja, det är ingen förstärkning eller någonting. Edvin, varför ska du alltid vara inne i alla andra? Action. Sparka bara! Oj, vänta. Måste. Så! Ja, han spräcktes lite här i botten. Det var gråbar på. Tandrökt alltså. Alla ska vara helt svarta så man kan äta dem, eller vad är det du säger? Ja. Motorn. Ja, det var inte så. Ja, lite grann. Det är inte så jävla bra för remmarna egentligen. Nej. Det märks på. Det är bara att göra.
ett varv till då. Oj. Går det bra? Ja, vad fan. Du var ju inte snabb. Jag måste ha trean. Det går inte annars. Det är lugnt. Nej. Jag gasar bara. Han kommer upp. Nej, ser vi om. Ja. Vad sköt vi rem eller vadå? Nej, du fyllde han med snö när du kängade ut han. Jag? Ja, det var inte han du. Nej, det var jag. Ja, det var han. Det kändes som att vi fick en knuff bakifrån. Nej, jag har inte nuddat någon nu. Nu har jag varit duktig. Ja, det var... Oj, Jesus alltså. Lite bastu. Men servo borde du ha. Du har ingenting på rapparna. Nej, det är ingen fara egentligen. Det ligger rätt bra här. Som en katt och råttan i det här. Lite. Det är jag i tvåan här då. Ingen satt på att torka. Nu ser jag ingenting. Fångar vi tvåan. Där åkte de av. Oj då. Ja, till kyla motorn lite. Skitbra. Wing. Ja, vad fint. När vill du stå här då, Natta?